Växjö gjorde det via seger mot Helsingborg och AIK gjorde det via seger mot allsvenska Strängnäs. Om det satt långt inne så löste man det till slut. Ramirez, där är en svår väg och så tvekar han lite grann där. Kastengren lånar upp sig ändå för Växjö Sten. Hansson. Ramirez, inte Hansson, och då sätter ju kaptenen 1-0. Girebäck, Girebäck! Svårt att släppa det där Hagberg. Här kommer Andersson och den där sitter ju! Jesper Andersson med sitt första mål. Oj, vilket mål ifrån Liam Åström! Ja, än så länge inget lyckat powerplay-spel för Växjö, men det återstår 15 sekunder på den. Här Sankell hittar till Nypa bortre! Ja, de sökte den där nyss och hittade den inte då, men det gör man nu istället. Det är 2-1 för Växjö. Sankell hittar nyss en ny. Johansson tappar den till Eriksson, Eriksson till Gilott. Gilott vidare till ring. Och då sätter AIK 2-2 här efter 2-21 i den tredje perioden. Sen får den där till Hernegran, Forslöv, Hagberg får tag i den här bollen och skjuter i mål. Han tar sig loss från Ekengren, Hagberg. Stefansson bryter. Och håller i, Indriana Kjellbris. Och håller i han också och spelar Girebäck. Som inte prickar mål. Öberg i mål. Ja, det har hängt i luften. Och där sitter den också. Det är Ludvig Öberg. Gran. Välsamt försvarsspel därifrån i Johansson. Folkesson Alman sätter dit 4-3 för Växjö. Girebäck, Indriana Kjellbris, nu behöver avslutet, kommer det göra också Åström utanför. Girebäck, och där är det slut. Växjö vinner den här dramatiska matchen, man gör det med 4-3. Och så är det hett därefter, det är Stefansson och Sankell bland annat. Och så är Åström där, och så är Ramirez där också, Ramirez är inne igen, han har inte varit i spel men... Här är han inne och tuggar, och så är det Sankell igen som är där och Hjelm är där också. Alla är här nu och det är massa med gurgel. Här får Boström och Söderman jobba. Stefansson är riktigt förbannad, säger någonting här också nu. Till domarparet. Ja, vilken dramatik.